I de förra filmerna har vi funderat lite på vilken teknik man skulle kunna tänkas använda. Men i den här filmen så ska vi istället fundera på var man skulle placera den här tekniken. Och vi ska diskutera kameravinklar och bakgrunder. Mitt namn är John Henriksson, jag jobbar på Centrum för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. Den här kameravinkeln du nu tittar på, den här tror jag du är ganska van med. Det är inte bara jag som använder den här kameravinkeln, utan det här är en som används väldigt mycket just i utbildningssammanhang. Vi kallar den talking head, det är en sån här standardbenämning på just den här bildvinkeln. Består av att en person står mitt i bild, tittar rakt in i kameran och kameran är ögonhöjd och oftast just att man står. Det tenderar att skapa man får lite mer rörlighet på det sättet. Det här är som sagt en väldigt vanlig bildvinkel och ni ser den här hela tiden. Ni ser alla möjliga seminarier, distansträffar och så vidare, så brukar man se den här typen av kameravinklar. Det viktiga när ni arrangerar just en talking head är ni måste fundera på, ska det användas någon form av grafik? Någon form av figurer, texter, stödord. Om sånt ska komma med i bild så då måste vi ge utrymme för det. Eventuellt skulle jag i den här byn nu står kunna sätta in någonting här nere, någon form av text, men här kommer också en översättningstext som kommer att synas nere i kanten. Så att här finns det inte så mycket utrymme som jag nu står. Om jag däremot skulle flytta mig hitåt, så då skapar jag utrymme här för att till exempel kunna förklara någon figur. Och det här måste ni ta beslut om förrän ni klickar på startar inspelning, för det här kan man inte fixa i efterhand. En annan grej är bakgrunden. Nu befinner jag mig i en studiemiljö. Här har vi ett vitt skynke bakom. Och sen har jag valt att sätta lite växter här för att lite bryta upp det. Och sen har jag också lite belysning som lyser upp det vita skynket så att det ser lite piggare ut helt enkelt. Det är mycket som är smaksak när det kommer till hur du bygger upp en miljö. Och det viktigaste är kanske att du tänker igenom det, att du kollar vad som finns där bak. Ett vanligt men en vanlig grej som ofta händer är att det hänger en jacka någonstans, det ligger en väska, en vattenflaska, det är någon stol som syns i bild och sådana saker. Kolla lite, sätt kameran där du funderar att den ska stå och så kollar du på att vad finns där i bakgrunden. Och flytta och sortera och arrangera om lite och se att vad funkar inte. Jag är helt medveten om att ni inte alla har en studiemiljö inom organisationen tillgänglig, så då handlar det om att hitta utrymmen där man skulle kunna skapa en kul komposition, en kul kameravinkel. Det kan vara ett utbildningsutrymme, det kan vara en foyer, en aula, ett auditorium, när man hittar på något kreativt, till exempel att man tar emot en stolsrad istället för att ta emot projektorn och så vidare. Så det är att titta runt lite och se vad som finns. Ett enkelt knep är att se till att när ni spelar in att ni har tillräckligt mycket utrymme bakåt. Att man inte står med ryggen rakt mot väggen. För det tenderar att ge en väldigt platt bild. Och ni reagerar på att personen liksom smälter in i bakgrunden. Och det handlar helt enkelt om det att ni är vana att se sådana här filmer där bakgrunden är lite blurrig. Den är lite suddig. Och det kommer från det här djupet. Att bakom mig har kanske 4-5 meter till väggen nu. Och därför blir de här växterna lite sådär suddiga. Och en mer professionell kamera så gör det här ännu mer suddigt. Det sen handlar om linserna, eller objektiverna. Men det här med att skapa tillräckligt mycket utrymme bakåt, det är en ganska viktig grej. Och det är någonting som lönar sig att tänka på. Därför funkar stora utrymmen i regel ganska bra på bild. Däremot kan det vara lite mer knepiga med ljud. Men att testa er fram och se vad som funkar. Sen kort angående liksom själva inspelningen just kring talking headen, men det här gäller också alla andra. Jag jobbar som så att jag har den att spela på hela tiden. Så kamerorna, de är på inspelning. Och jag pratar på, jag tar om där det får fel. Och den snurrar på hela tiden. Jag går inte och stänger av den emellanåt. Utan jag får en fil till slut som innehåller alla felsägningar, allting. Och jag plockar därifrån sen de bitar jag vill använda. För att det där ska lyckas så måste jag se till att jag pausar varje gång jag tar om någonting. Eller varje gång jag snubblar på ord eller något sånt. Jag låter det vara någon sekund en paus och sen börjar jag på nytt. För då har jag ett tydligt ställe i filen där jag kan klippa. Om jag bara pratar på så är det ganska svårt att hitta ett ställe där man liksom tydligt kan klippa. Ett annat knep som jag använder är att när jag börjar berätta någonting så tenderar jag att göra en liten rörelse. Jag tittar upp med huvudet,
eller svänger mot kameran. De där funkar ganska bra för att visa att nu byter vi tema. Nu börjar vi berätta någonting annat. I den här studion där vi nu befinner oss så har vi dessutom 2 kameror. Här är den ena, den är tittar-aktiv, det är den ni kommer att se mest av. Men jag har också en annan kamera här på sidan om som också spelar in samtidigt. Och jag synkar de här 2 sedan efteråt i redigeringen. Det här är kanske lite överkurs för många av er. Men om ni har den möjligheten så det här ger er ganska stort spelrum. Det betyder att man kan växla mellan bildvinklar. Så när jag poängterar någonting så kör jag ena. Men när jag sen har sådana här mellansnack så då kanske jag väljer den andra kameran till exempel. Men det ger lite mera spelrum och om ni har den möjligheten så det kan vara en kul grej för att skapa lite dynamik i filmen. Till näst så ska vi också ta min telefon och springa runt lite och kolla hur liksom mer kreativa kameravinklar man skulle kunna använda. Kanske inte sådana som är hela filmen utan sånt som man bakar in lite här där det behövs. Häng med! Det här perspektivet kallar vi grodperspektiv. Kameran är alltså nästan nere på marken och jag tittar ner mot kameran. Ibland funkar det här perspektivet till exempel som en klippbild eller som en snabb kameravinkel. Men observera att det här perspektivet visar mig som stor och stark och auktoritär. Jag pratar alltså ner till dig som tittare. Det här perspektivet är lite av ett fågelperspektiv. Den är kanske inte så hög nu. Men det här fågelperspektivet används ganska ofta just i selfie-videon och sånt. Ni ser det på sociala medier väldigt mycket. Observera att det här perspektivet kanske snarare gör mig ganska liten och jag pratar uppåt mot dig som tittare. Det är alltså du som står i auktoritet och jag kanske förmedlar en önskan eller någonting sånt. En annan faktor som ni kanske måste hålla i åtanke är hur nära kameran eller telefonen står ni. Det här har också med vilken ljudutrustning ni använder att göra. Men det här som jag nu kallar det kanske mer av en mellanvy. Det är inte en helkroppsvy, men att jag står ändå liksom med en ganska ordentligt avstånd till kameran. Det här är istället en närbild. Om jag står riktigt nära kameran, ganska intimt, väldigt nära. Nu står jag istället väldigt långt borta från kameran. Jag är ganska liten, miljön tar ganska stor plats och det är som att jag ropar mitt budskap åt er. Det är inte lika intimt som det var när jag stod väldigt nära. Det här kräver lite mer av ljudet i och med att ni måste ha en extern mick eller micken kan inte vara fäst i kameran för annars skulle ni inte höra mig. Men ibland kan den här vyn vara bra som att varva mellan. Den är kanske lite mer avslappnad. En annan sak som behöver hållas i åtanke är att man behöver inte alltid stå fast i kameran. Man kan gå mot kameran om du spelar in ljudet separat. Och då kan jag alltså röra på mig medan kameran är stationär. En vanlig shot är att kameran följer en när man går. Det kan göras med väldigt stadiga händer med en kompis. Och nu backar jag. Det här är ett alternativ. En vanlig klippning är också att man går mot kameran och att kameran backar. Det här kräver då att kompisen har väldigt stadiga händer. Det var det om kameravinklar. Nu hoppas jag att du har lite tänkt till att vilka sorters miljöer skulle du kunna använda? Vad hittar du i din egen organisation? Spelar du in hemma, utomhus eller inne på jobbet? Och att du lite har funderat på att var skulle de här platsa in? Till vilken sorts innehåll platsar de här olika miljöerna? Du får gärna gå och testa nu. Du behöver inte ha någon riktig video du spelar in utan bara testa prata något strunt framför kameran och testa vad funkar inte. I nästa video kommer vi att fundera på ljussättning istället. Häng med! Stort tack för mig!